Och nu, mina vänner, nu är det dags för... Och den här låten är ju för bra. Den som har skrivit den här låten, Thomas Gesson, väldigt känd i Melodifestivalkretsar. Han har valt den här varianten som Bengt Hennings sjunger som sin mobilsignal, har vi förstått. Och Bengt Hennings, den här låten finns på deras senaste CD också. Och nu kommer den. Nu är det dags för Euphoria! Tack så mycket, Bengt Hennings! Men nu tycker jag att vi avslutar på ett sätt som bara Bengt Hennings kan. Varsågod, grabbar. Take it away! See it in your eyes, feel the
Bingolotto presenterades av Volvo Personbilar Sverige, Fritidsresor, semester i Thailand, Karibien och Mexiko, lekmer.se, leksaker, barnkläder, baby- och barnprodukter på nätet, och Clas Ohlson,